Johans rum, i Johans säng. Visst passar jag bra in här? Nej, jag ska. Igår har vi åkt en sån här, vi åkte tillbaka med en speedboat eller något liknande, motorbåt. I en sån här skitstor soffa. Skitkul var det. Började att blixtra, så att vi fick ju åka hem ganska fort. Idag så är det ju stundade valet. Man ska välja två stycken då som ska vara kvar här. Det känns väl att detta är ändå det första valet där jag verkligen, eller jag har aldrig varit säker innan heller, det är inte så, men innan har man varit, liksom haft någon som man tror kan åka ut mer än vad man tror att man själv hade kunnat åka ut, eller vad man ska säga. Och nu känns det faktiskt som första gången att det inte kommer vara någon av de andra två som kommer åka ut, utan det är jag. Så att man har väl förberett sig lite på det nu och så. Jag har packat. Och jag försöker, men det, så det känns bättre att man förbereder sig på att åka hem mentalt innan, än att det kommer som en chock för en. För att då blir det lite, då blir det bara knäppt annars. Anledningen egentligen till att jag tror att jag ska åka hem har väl inte egentligen med mig att göra så. Jag tycker bara liksom att han verkar tycka om de andra tjejerna så jävla bra. Och jag ser ingen anledning till varför han skulle vilja skicka hem någon av dem. Egentligen ser jag väl ingen anledning till att han skulle vilja skicka hem mig heller. Men alltså, man blir så där osäker på sig själv i sådana här lägen. Det är jag inte van vid. Jag kan tro på mig själv rätt bra annars. Så att, men ja, som sagt, han, det är bara han som kan välja. Och det ska jag göra idag. Men jag hoppas i alla fall att jag får stanna längre. Det var skitbra.